Här får du en beskrivning av hur du ska lösa uppgift 2. Uppgiften lyder: en pudeltik får 3 tikvalpar och 7 hanvalpar. Hur många procent av valparna var hanvalpar? Ja, delen, det är 3 tikvalpar. Det hela, det är 3 plus 7, det vill säga alla valpar. Det är 10 valpar. Och som precis som i de andra uppgifterna så gör vi så att vi tar, för att räkna ut i procent, delen och delar med det hela. Det vill säga 3 delat med 10. Beräknar det, får att det är 0,3, vilket är lika med 30%.